Behöver man som långsiktig investerare bry sig om rapportsäsongen? Om ens innehav faller på grund av en svag rapport, hur vet man om man ska sälja, stanna kvar eller kanske till och med köpa mer? Ja, idag ska vi prata med Per H. Börjesson om hur han agerar under rapportsäsongen. Ja, varmt välkomna till första avsnittet av EFN Marknad den 3 februari. Har du premiärnerver, Albin? Ja, de är utanpå. Vad är det här för program egentligen? Det här är ett program om investeringar som vi sänder varje börsdag klockan 11.45. Ja, och vi har ju tillsammans med tittarna försökt sätta det här formatet. Jag tycker ändå vi lyckas ganska bra, eller hur? Ja, men det kommer vi fortsätta utveckla tillsammans med er. Så skicka in fortsatta idéer om hur ni vill att det ska se ut, vilka som ska vara gäster, vad vi ska prata om och allt möjligt. Precis, och vi har ju fått ganska bra input redan nu. Ja, bland annat namnet. Ja, EFN Marknad. Så tack för det, Jakob Westberg och Carl Mikael Syding. Två EFN-muggar är på väg hem till er. Gäster, sa du, hade vi fått förslag på. Ja. Och vi har faktiskt satt upp en ganska bra vecka, om jag får säga det själv. Vi kan väl titta på hur det ser ut. Ja, vi tar och tittar på startsexan, som vi kallar det. Per H. Börjesson idag, som sagt, som jag sa i introt. Och sen blir det mycket rapportsnack med följande gäster, eller hur? Och avrundas med på fredagen där om kvinnors investeringar. Det blir också spännande. Med andra Farhad som är börshajen tillsammans med JP Morgan. De har ett samarbete. Det ska bli intressant att höra om. Ja, verkligen. Men rapportsäsongen, som sagt, den är ju verkligen på gång. Vi har ju idag precis fått Tele2 och ikväll kommer Alphabet. Är det några rapporter du ser extra mycket fram emot? Ja, men det är så mycket här att det knappt får plats på. Onsdagen är ju ännu värre. Men det är klart att det ska bli spännande att se verkstad Alfa Laval och SKF och se hur de stämmer in i konjunkturbilden. För det är ju någonting som kan guida oss för många månader framöver om hur Sverige och världsmarknaden mår och går. Precis. Och när du säger så, verkstadsbolagen, varför säger de någonting om konjunkturen? För det är oftast de, när det går bra, när ekonomin går på högvarv, då är det ofta de man ringer och beställer oss. Och när det går mycket sämre, då är det ofta där man avbokar. Så att de brukar vara en väldigt bra temperaturmätare. Ja, och Sandvik har ju redan kommit in i början av rapportperioden här nu. De levererade faktiskt ett starkare resultat än väntat. Även om ordersidan på den kortcykliska sidan var lite svagare, och där ser man en avmattning. Så det blir ju intressant att se de andra sencykliska bolagen. Ja, vi har bland annat fått Atlas Copco som delvis räknas som sencykliskt. Det var ju sådär. Så att, som sagt, det är lite spretigt än så länge. Får se om vi kan få fler ledtrådar här. Cykliskt hit och cykliskt dit. Vi kanske bara ska förtydliga vad vi menar med det. Som vi sa här, så konjunkturen, verkstadsbolagen följer ju konjunkturen. Det finns kortcykliskt, och det är de bolagen som har en kortare orderbok, och de påverkas alltså snabbare. Det är de som först påverkas av en nedgång i ekonomin, medan sencykliskt har lite längre investeringsbeslut och påverkas senare i konjunkturen, som till exempel ABB som kommer på onsdag. Det blir intressant att höra hur den är. Vad tror du våra kära tittare då ser fram emot? Jag vet inte, men vi kan ju ta reda på det. Ja, och det, jag ställde nämligen frågan på Twitter. Och vi har tagit ut tre här. Vi har Midsona som kommer. Det blir intressant att se. De gör ju kvalitetsmatvaror. Riskakor bland annat. Ja. Och sen, det var Göte Johansson som har skrivit. Joakim Malmberg ser fram emot Intrum, som har varit väldigt hårt blankad ganska länge. Och sen Kindle, såklart. Där har vi redan fått en lite försmak. Ja, en vinstvarning. Så hela den sektorn blir spännande att se om det är fortsatt dyst eller om en liten vändning kommer. Det blir spännande. Men Albin, måste man verkligen bry sig om rapporterna? Det är ju väldigt svårt att säga. Det är ju en del av det pusslet man lägger för att förstå ett bolag. Det är en liten pusselbit för att lägga ett större pussel. Speciellt för någon som är långsiktig, så är det bara en av många pusselbitar. Men ja, det är svårt. Och ja, vad tycker du själv? Jo, jag tycker väl lite som du säger. Ja. Jag läser väl rapporterna för att se om rapporterna stämmer överens med den bilden som jag har av bolaget. Om jag har gjort en analys och tror att marginalerna kommer att öka på grund av effektiviseringar och så vidare, så vill jag gärna se att det faktiskt kommer in så som jag har tänkt mig. Annars så kommer jag kanske agera på det. Men alltså, jag kollar ganska noga, men man måste ju verkligen inte göra det. Någonting som jag är väldigt spänd på att se, det är vad dagens gäst tycker om rapporterna. Jag tycker att vi kollar med Per H. Börjesson vad han har att säga om saken. Välkommen, välkommen, välkommen.
Per H. Börjesson, du är ju känd för att vara en långsiktig investerare. Hur tänker du inför rapportsäsongen? Ja, vi tycker på Investment AB Spiltan, vi agerar inte så mycket, utan man läser ju under själva rapporterna, så agerar vi normalt inte bra bolag. Var bra bolag för länge sedan och även i framtiden, så att vi läser tidningarna normalt efteråt, men vi agerar i princip inte på rapporterna, utan vi är ju långsiktiga och då behöver man inte agera på rapporterna, tycker jag. Men så vad då om ditt innehav faller 20% på en rapport, du undrar inte vad som hänt? Ja, det kan man ju, men man kan ändra uppfattning så att säga om det är något dåligt att agera, men normalt sett så tycker jag inte vi kanske agera efter några dagar då, möjligtvis, om man har funderat på det, men liksom inte sitta och rapporttrada och tror att liksom att hur kommer det slå, så det håller vi inte på med. Vi har fått en del frågor till dig faktiskt på både Instagram och på Twitter just om det här med trada. Vad tycker du om att trada på rapportdagen? Är det värt att trada på händelserna? Ja, man har den kompetensen, men jag tycker att det verkar vara hemskt svårt liksom, och man vet aldrig hur marknaden reagerar, och även om man har rätt en gång, två gånger, tre gånger, så gör man något fel och så förlorar man sin insats, va? Så att jag tycker att det är men det finns ju de som håller på med det givetvis och kanske tjänar pengar, men jag tycker att man träffar på några såna här traders, så håller man på ett år eller en månad och sen gör man något fel och sen dubblar man insatsen och så förlorar man all sin insats. Det finns ju många exempel på så i historiken, och se på finanshistoriken så att säga, att folk har förlorat. Men då kanske man antingen bestämmer sig för att ha en långsiktig profil, eller så har man en kortsiktig och då tradar man, alltså handlar intradag. Eller så har man två olika portföljer. Ja, det är några som, men det är ju ett trick jag brukar säga, att i och med att det är så svårt att ha karaktärer och vara långsiktig, så det är ju liksom lite skämtsamt, så okej, jag gör som jag säger på 90%. Har ni var köper, behåll, var långsiktig, gör inga transaktioner, köp bra bolag, behåll dem och sälj inte för tidigt. Så jag tycker det är vanligaste misstag, men då kanske man ska ha 5-10% som man tradar, och i och med att man har så svårt, det är ju det här med karaktärerna, alltså när man arbetar, när man sportar, är det mest aktiva som vinner. Här i finansbranschen hävdar jag att den som är mest passiv som vinner. Och det låter ju som att du är rätt passiv och att du har ganska lugna veckor framför dig om man jämför med dina kollegor. Ja, vi har inga planer på att agera på något. Vi har långsiktigt innehav och sen har vi mer likvida aktier i Investment AB Spiltan, men det är mer av likviditetsskäl. Men nu har vi bra likviditet också, så att vi har inga planer på att sälja någonting. Vi har fått en fråga om hur du hanterar det dagliga bruset. Det är förstås ganska svårt, i alla fall för mig, och om jag ser till mina innehav, när jag ser att det kommer nyheter om dem. Man vill ju gärna läsa in lite för mycket. Hur gör du för att sålla bort det? Ja, jag läser ju tidningar normalt dagen efter. Då har vi, vad det är för reaktioner, men jag liksom inte under själva dagen har inte jag tid med det, utan då men sen klart det är vissa, nu har vi stora exempel i Paradox Interactive, då är klart att den rapporten är ju viktig, för då kommer det frågor kanske, så där är ju en rapport där jag kollar det bolaget, men det är att vi är så stora, jag är ordförande i valberedningen. Det följer, men generellt sett så gör vi ingenting och agerar inte på rapporten. Men skulle du säga att det är viktigare att hålla koll på mindre nya bolag än det på de här långsiktiga, kanske lite mer stabila bolagen? Ja, vi har ju mest långsiktiga innehav. Vi kanske äger 10%. Paradox, skulle du säga att det är ett långsiktigt stabilt innehav? Ja, det är ju liksom där är vi långsiktiga ägare tillsammans med Fredrik West. Men sen har vi för sig viktat ner ett antal gånger under åren som gått, i och med att vi har minskat för att få likviditet i andra typer av placeringar. Och på tal om att vikta ner, du förespråkar ju ofta att man ska diversifiera sig. Men du förespråkar också att man ska behålla sina vinnande aktier. Hur hänger det ihop om en aktie växer för mycket och tar för stor plats i portföljen? Hur tänker du då? Ja, det är ju det svåra då, givetvis. Men vi har ju valt att inte sälja. Jag tycker man lyssnar på andra, även proffs. Jag sålde Nibe, jag sålde bra bolag för tidigt. Va? Och det är klart, då måste man ju ta, nu till exempel Paradox då, väger 60% i Spiltan. Det strider ju mot alla riskspridningsprinciper. Men diversifiering bevarar värde och fokus skapar värde. Och det har vi valt att ha den strategin. Men det är klart att man tar en risk. Men sen känner man till bolaget, man känner till affärsmodellen och tror att det här är en växande bransch. Då ligger man kvar i bolaget. Men jag tycker det vanligaste misstaget som jag ser även andra proffs är att man säljer bra bolag för tidigt och så missar man den här
den här fortsatta uppgången. Vi har ju många tittare som brukar ställa frågor om just Paradox. Kan du inte passa på att ge din syn på framtiden där? Ja, det är ju ett dataspelsbolag då, men vad som är unikt med Paradox är att man spelar de här spelen hundratals timmar. Det kommer nya versioner och då köper man mer. Så man får ju fler och fler spelare. Det gör att man har stabila intäkter från de här strategispelen, managementspel, man bygger städer och rollspel. Och sen är det då en utmaning att få tillväxt. Och där har man ju nu i år är det ett antal ganska stora nya spel. Och det är klart att det är ju ingen som vet hur kommer de att slå. Men det har vi förhoppning att man har lagt mycket pengar på de här spelen och de kommer att bli stora succéer. Är det bra spel? Har du testat dem själv? Nej, jag läser tidningar och läser böcker. Ja, det tar så lång tid så att säga att sätta sig in i spelen. Och det är ju fördelen, för då får du spelare som är där länge så att säga, och spelar länge med spelen. Har du några andra spelbolag du gillar? Ja, vi har väl tittat på ett antal då, men det är ofta att man har något nytt spel och det ska slå om ett halvår. Och liksom det är så svårt att bedöma vad är det som gör att ett spel slår. Så vi har faktiskt inte gjort några sådana investeringar, även om vi har tittat på några innan vi fått frågor. Och man har ju förstått nu att du är ganska passiv under rapportsäsongen. Och vi ställde faktiskt frågan på Twitter hur aktiva de är under rapportsäsongen och hur de agerar. Och så här såg det ut. Här ser vi alltså att 20% agerar på rapporterna medan 33% inte gör det. Och lite som du här, bara om något extremt sticker ut så agerar de. Är ungefär hälften som gör. De är väl nästan lite inne på ditt spår, eller vad skulle du säga? Ja, problemet är de här som agerar. Om man sitter på tunnelbanan så ser man att någonting har hänt och så säljer man en bra bolag som man skulle behållit och sen efter några dagar eller ett år så har det gått upp. Så att jag tycker att jag har fått sådana här samtal ibland från mäklare. Så ska du inte sälja nu för nu är det dålig rapport. Och sen liksom visade det sig att efter ett år eller två har man varit en riktig förlorare på att göra det. Och så har du transaktionskostnader som man inte får glömma bort. Alltså både courtage men framförallt spreadkostnaden som många underskattar. Om man vill köpa tillbaka sen istället. Ja, det är ju därför mäklaren ringer upp. Du vill ska köpa något annat efter en vecka eller man får väl nästan säga att du är lite av en legend, eller du är ganska omtyckt och många kallar dig för Sveriges Warren Buffett. Hur trött är du på att höra det? Ja, det är väl lite nästan med att vi får se om nu för sig gått extremt bra både för Investment AB Spiltan fonden. Vi får se om man lever om 20 år om man lyckas. Men problemet är att jag kom på det här med Buffett när jag var liksom 40 år. Så man var du för gammal när du kom på det? Ja, liksom det är ju tiden. Vi har ju bara begränsat mycket tid så att säga. Så därför, men nu har vi hållit på i 20 år. När är det man börjar se den här magiska ränta på ränta-effekten skulle du säga? Ja, det är ju längre man håller på desto bättre blir det. Det är ju det som många gör miss. Man sparar 100 000 och sen gör man slut på pengarna. Men om man kommer upp till 1 miljon och börsen går upp 10% varje år, ja, då har man ju 100 000 man kan konsumera varje år. Men problemet är att många sparar och sen köper man någonting och då kommer man ner på noll och så får man vara om igen. Utan man måste ju liksom komma upp där lite större. Och då är ju problemet med den här modellen att det tar lång tid. Mm. Det är liksom man köper lotter och annat för att man tror man vill bli miljonär imorgon. Men man skulle, bara man är långsiktig och köper aktier när man har pengar eller 10% av lönen, då blir man ju vinnare på sikt. Och om man ännu inte har börjat spara eller kommit in i det här, vi har fått en fråga om vad borde man kolla efter i bolag innan man köper enligt Per? Ja, det är ju om man är de här stora bolag på börsen är ju de flesta, det är ju inte få som man säger som är riktigt dåliga, utan det, men ja, mitt standardtips är ju att köpa svenska investmentbolag. Ja, då får man riskspridning, man får aktiv förvaltning, man får låga kostnader och då bara köpa och behålla svenska investmentbolag har ju varit en fantastisk bra strategi. Och vi ska prata lite mer om vad du tittar efter, men jag tänkte innan vi går in på, för du har en spaning med dig, innan vi går in och tittar på den så skulle jag bara vilja introducera de andra programledarna som kommer att hålla i det här programmet tillsammans med mig. För det är ju inte bara jag som kommer göra det, utan vi är tre till och så här ser det ut. Ja, det var alltså mina tre kollegor som kommer göra programmet med mig och tillsammans med er tittare också såklart. Då går vi vidare till det vi har längtat efter. Det är dags för dagens spaning.
Ja, vad har du för någonting att bjuda på? Ja, det är ju det alla pratar om, det är ju hållbara investeringar. Och vi var ju lite tidigare på spilt när vi skrev för 20 år sedan, skrev vi en sån här liten hållbarhets- och miljöredovisning, och sen har vi då försökt undvika. Och det tycker jag läste ju på 70-talet, och då var det ju det här med undvika miljö eller undvika, undvika bolag som man inte tycker är bra, va? Vi har inte slutat med spelbolag, vi har inte några konsumenthöga lån, och vi är liksom ingen olja och prospekteringsbolag, så att det har vi tycker jag hela tiden haft i tanken när vi går in i nya investeringar. Men... så även där är en långsiktig spaning. Ja, liksom det, och jag tycker att vi har försökt göra, men det är ju svårt då, för det är ju, alla har ju våra preferenser, så vad tycker du, vad tycker vi, men det har vi försökt hålla på med hela tiden. Men nu är det ju nya att man måste vara aktiv och liksom jobba med den här typen av investeringar. Och där har vi då, nu senast i december gick vi in i Slite Vind som är vindkraft, och nu är vi även med som ankarinvesterare i Train Alliance som kommer ut här på First North, och det är ju liksom tågunderhåll då. De har mark som man bygger tågstationer, för det behövs, ja, tågtrafiken kommer att växa och det är trafik på det. Så det är... Men till skillnad från NRC Group då, för det är också ett tågrälsbolag. De lägger ju rälsen, men Train Alliance, ja, de har marken och servrar. De äger mark då, och bygger tågstationer och underhållsstationer för tåg, som är ofta gammalmodigt, att man gör olika saker på olika ställen och så kör man omkring med tomma tåg. Men här är ett sätt att göra total översyn av tågen. Så det är deras grej. Man är konsulter när det gäller det här, och så bygger man då tågunderhållsstationer och tjänar pengar på det. Och i vissa fall tjänar man även pengar på att man då har lagt spår som man kan ta betalt för när tågen åker in på de här ställena. Det är ju då Hallsberg som är ett stort område, och även ute vid Arlanda har de ju stationer. Och det bolaget kommer till börsen, och du är ankarinvesterare, kan vi tillägga. Tack så mycket, Per H. Börjesson. Det börjar bli dags att runda av här. Tack för att du gästade det första programmet. Tack så mycket. Hoppas att du fortsätter kolla. Just det. Ja. Och vi är tillbaka igen imorgon, och då kommer Martin Guri, och jag kan lova att han absolut agerar på rapporterna, så missa inte det. Jag kommer åka till Sydafrika, så jag kommer vara ledig i 2 veckor, men mina kollegor håller ställningen. Alltså in och ställ frågor till dem på sociala medier och om rapporterna till Martin Guri. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket.